Tja, jag heter Amadeus och jag skulle bara säga att vi kunde. Vet du mitt namn på mig för också? Så bara vi. Så jag kommer skriva det här nere i description. Nere. Så. Men det är bara. Kolla på mitt namn. Så vet ni mitt namn bara. Ja. Men ni kan också ha min kompis Erik. Jag kommer också skriva det här nere. Och det är också min kompis. Och jag kommer ibland göra några videoklipp när jag spelar Minecraft. Jag tror det. Så, vi ses någon gång då. Hej då!